ser clicado un poco, sí. Vi har haft en jävla tur med vädret hela året. Liksom, varenda gång vi har varit här har varit kanonfint väder. Och sen idag när det är heldag, på en lördag dessutom. Ja. Och sen har de precis lättat på coronagrejerna så det får vara publik också. Och då är det, ja, det just nu är det bara grått och förmodligen blåsigt som ni hör på kameran. Men vi förväntar oss det ska komma någonstans mellan 11 och 22 mm regn typ. Ja, så att... Vi får se hur mycket filmande det blir ens ifall man vågar ha kameran framme eller om det bara tänker... Hitta en plastpåse och klippa hål för lint. Ja men typ. Får vi se om grejerna håller det eller? Min turbo är fan på upphällning nu. Den har varit dålig länge men nu är det. Nu är han dålig. Nu är han riktigt dålig. Vänta på att det blir lite blött så det går lite lättare. Det är så gott om tid som man bara, ja men vi kan vänta sen och hoppas på regn. Ja alltså vi har haft körtid en och en halv timme med liten käft som var ute. Det var Thomas som var ute. Jag tror ett, två varv och sen... Ja. Tommy var ute och kika ett sväng. Ja, kolla Tommy med idag. Ja. Kolla. Han har inte varit ute och kört någonting än. Någonsin. Men nu är han... sitter och pekar fingret där borta. Så det ska bli kul att se. Kränghängstomme, helt original 940 med typ en, vad är den, H35 och så Max ESU. Okay. Ja, men... Wow. Ja, precis. Tommy! Ska du bjuda lite däckrök då? Det är smart turbon, ja. Det är just därför du har inte startat. Va? Nej, jag har inga problem idag. Nej. Faktum är att jag sitter och väntar på regn för att... Jocke sponsrar med helt nya gummin som jag vill som jag ska prova på, men jag vill inte slösa bort dem på några halvväder liksom. Nej, så. Men det är faktiskt en körning kvar. Ja, det är det. Jag vet inte om jag kommer kunna vara... Den körningen har ju du och jag betalt. Ja, precis. Är det förmodligen inte om han rasade då? För säsongen också, den dyraste omgången vi körde. Ja, då rasade han. Men då, vad heter det? Hänger vi dit 13 sen igen till nästa gång? 13 sen, det är idiotskruvat nu senaste dagarna. Ja, det är mer... Ja, just det, du blåste toppen förra gången. Ja, vi gjorde, jag första varvet så blåste toppen. Vi stod och gjorde komprov och grejer och så bara, nej men det är okej liksom ändå, men det var inte okej. Nej, så nu riktar man topp och ny packning och efterdraget två gånger och det är drygt på 60 delar. Ja, det är riktigt drygt. Ja. Och sen mixar man framvagn igen. Igen. Jag tycker... Frågan är, antingen så gör man riktigt och riktar det där eller man typ bara kapar bort fästena. Alltså, det gör man, ja. Det sitter när det ska sitta. Ja. Ja, för då hade, det tror jag inte spelade... Nej, för det var på utställningen vi märkte det. Mm. Och då spelade vi inte in någonting, men... Nej. Jocke fick köra lite grann på en utställning som de hade också för ett par veckor sedan. Och då... Bättre det visar sig att ena karossfäste till länkarmen. Ja, bakre länkarsfäste i vänster fram hade rostat bort i princip. Det sjönk in i rombenet typ en 2 cm eller någonting. Så att det var ingen bra. Nej, men nu är det lagat med 3 mm plåt åt det. Ja. Och Bertsen han bara gåan. Ja. Han bara bjud. Förra gången jag fick köra, det var fan. Kung. Han kände så jävla skön. Det enda som var synd då är däcken att ta slut. Ja, däcken tog slut. Alltså en ny låda igen. Vi bytte ju låda. Så nu är det en påstås bättre låda. Jag gör situationstecken för att det är ju tveksamt. Ja. Men... Måste prova. Ja, precis. Den kan ju inte vara sämre än den gamla i alla fall. Så att, det är lite oroligt att sätta dit nya greppiga däck. Mm. Alltså. Vi har ju börjat på blötan. Sparka till med nydäcka, vet du. Skjuta lådan, byta bakaxeln. Ja. Han är inte van. Han bara, det här är inte däckhögen, det känner jag. Bröt ner banan så du kan ut och åka. Så jag kan köra. Jag står och väntar på att jag ska filma dig. Nej! Fuck you! Tommy ska ut först. Han kommer inte våga om inte ni kör. Han är ju livrädd. Han filmar ju mig hela tiden så jag tänkte att jag ska filma han.
Ja. Alltså han har nya däck av vågan med. Jag kör likadant på skitdäck innan. Det var enda skillnad att det ryker mer nu. Ja. Jag tror att Tommy får runt. Ja, det stod en Tommy där. Hör du? CP-micklart. Jag vet inte, han såg angry ut. Har du brötit sönder grejer egentligen? Ja, jag vet inte, det låter som att jag har gjort det. Men ja. Jag vet. Det är inte bara beläggen som har börjat. Eller? Nej. Nej, de ser väl inte så jävla. Eller har du nött ut dem redan? All hårdkörning. Jag lovar att de var inte ny när jag satt i. Nej, alltså var det biltema, sämsta. Och den här håller tätt. Ja, den här funkar ju skitbra. Ser du Saab, vet du? Ja, faktiskt, mycket kan man säga, men han har funkat jävligt bra i motorn. Ja, byter olja någon gång då? Ja, jag byter ett plockar ner tråget och gör rent det varje säsong för att etanolslamse som blir längst. Ser ni folk, det där ska man göra på en vanlig Saab, inte ja, bara liksom. Det borde man säga. Ja. Det. Alltså du ser. Kolla här. Här ska du se det sabigaste på hela bilen. Ja. Vitt. Alltså han är fan slut i huvudet. Han sa det. Jag kör inte riktigt gå längre. Ah, jag fick gräs i öga. Ah, jävla Micke. Men du har ju bara fått din snitt nu Tommy. Precis. Ja. Vad är det därför? Du har en död kylare. Mm. Till. Han behöver en kylare. Men har inte Lill Tim någon? Nej. Han har ju fulla källaren i skrot. Ska ringa. Kan du ta med mig grejer på? Ja, typ någon dunk du inte rädd om så du kan skära upp som uppsamlingskällan ska ta med vatten. Jag insåg när jag kom runt att jag hade fel skor på mig. Det var jävligt äckligt att köra träskor. Jag råkade göra det, för jag hoppade bara in i infor, ja. Det är ett stålhett att fjolet som gasar mig och det blir. Ja, gå och hålla hårdare. Ja, här trodde jag. Det började regna som fan hemma, men ingen här. Ja, det är... ja, jag väntar. Ivrigt. Det kommer. Ja, jag hoppas att jag kan komma lite fortare så man har däckt det hela. Ja, precis, man har däckt det hela kvällen. Ja, snår mycket.
mina skor är inte vattentäta alltså. Alltså nu regnar det. Vad sakta det går. Sluta stressa han, Tim! Gasar över satan i. Fy fan! Fullt i. Titta vart han var. Han är ju fan bränd! Det är full i gräs. Jag vet! Det är ju redan kört så jag kan ju stå här. Ja, muren! Åh, helvete vad han har. Jävla Micke. Blixtar sopa muren. Ja. Ja. Har du filmat väggen på utsidan? Ja, jag har filmat. Det är bara att stå på en förening väggen. Jaha, hur ser inte du ut? Micke! Ja, men alltså... Jag vet! Micke! Alltså det är jättemycket. Jag vet! Micke! Ja. Jag kanske inte satt dit efter den. Oj, oj, oj. Helvete. Nu då. Fan, vi motortvätt den här för en månad sen, ju jävla kräk. Ja, det ligger säkert ut efter banan, för jag glömde att skruva tillbaka den efter att jag fyllde olja. Åh, gud. Jocke. Måste hitta oljelocken, undrar vart det är. Det kanske ligger uppe bak på lådan, jag vet inte. Ja, det gör det fan. Ja, det gör det. Ja. Vänta en stund innan det är något varmt där. Nej. Ja, så kan vi sitta med bordet här. Vi ska se, nästa gång jag far ut, och när jag kommer tillbaka och parkerar, då är det bara bord och stolar. Ja, det kommer vara så. Det är nog utanför, faktiskt. De vill alltså byta däck. Men nu är det ju rätt lugnt. Nu är det avtog i fort. Åh, oh, kolla BMW'n. Nej. Han gillade inte fukten, vet du. Nej, jävlar. Oh! Se om de får igång den där nu då. Blir kylare. Då måste man ju gå och kolla hur det går för Jocke här. Om han ska köra backwards. Jag tror Jocke sköt turbon nu. Vi tror den där puffen, vet du. Sen börjar han... Ja, då, boom. Och sen veckans rökmål. Jävla fräsa effekter, Jocke. Han avger rök ändå liksom. Thank you.
simma över dig. Ja, vad fan ska jag huka mig göra? Nej, men jag går inte här då. That wasn't challenge accepted. Nästan. Det kunde bli en backwards deluxe. Ja, såg du när han var väggen? Han typ... Micke! Gör oss i nörp! Vad gör du där ute? I'm retarded.